God morgon, det är måndag och jag ska till skolan, shit vad just. Jag får med det här, alltså de här beige byxorna är från Big Book, den här vita toppen är från Chiquelle. Och sen ska jag mina vita Vans och någon jacka, jag vet inte riktigt vilken jacka jag ska ha än. Men jag ska i alla fall dra till skolan, typ nu. Och just jag ska ha den här väskan ifrån Shein också. Vi har slutat och vi ska ha picknick, kolla vad mysigt. Nej, inte, du får filma. Jo, men jag ska filma sen också. Hallå, köpte ni en mjölk? Nej, och just jag hämtade två paket också. Så jag ska öppna här. Jag är hemma som jag antagligen ser och vi hade den där, alltså typ picknicken vid ICA ungefär. Sen så körde pappa hem mig och det är skitsoligt ute. Titta liksom, och det blir skitvarmt i mitt rum då för att den lyser rätt in i mitt rum. Jag vet faktiskt inte vad jag ska göra idag, så jag har typ inget att göra. Oj, vad konstigt jag ser när solen lite. Och jag har verkligen ingenting jag vill göra. Eller jag kommer inte på något jag kan göra. Så jag har liksom inte ens en video att redigera. Och jag brukar ändå alltid ha grejer att göra. Men jag kan inte komma på något. För jag kan inte spela in min video än. Eller liksom nu. För det kommer att bli mörkt snart tror jag. Plus att solen lyser rätt in i mitt rum. Så det kommer vara jätteskumt ljus bara. Jag ska bara gå in i duschen nu. Och sen så vet inte riktigt vad jag ska göra idag. Eller typ 8:45 och jag har inte gjort någonting. Alltså jag har inte något att göra verkligen. Men jag tycker att jag fortsätter loggen imorgon. Nu är klockan 07:41. Och jag fick ordning med som ni kan se. Pappa ska köra oss till skolan idag också. Jag har på mig den här i toppen i Virgin. Och sen mina nya jeans ifrån ASOS som kostar 160 spänn. Sen har jag bara en vanlig svartväska. Och jag ska egentligen ha min tyg på sig. För jag ska ha mina gymkläder med mig eftersom jag ska gymma efter skolan. Ja, jag har kommit hem via gymmat och jag har glömt filma någonting idag. Ja, jag måste se vad. Alltså, nej, jag är bara sämst. Jag ska i alla fall ut och hjälpa pappa med en grej att det faller inte. Alltså, oj vad blott. Det är ju klart nu, vi har ju lagt ut det på uthyrning och sånt till och med. Så folk har ju bokat grejer. Eller bokat liksom att de ska bo där. Men jag ska hjälpa dem typ hålla en planka. Vad ska jag göra? Lyft. Ja men. Ja, men ta under lite mer bakåt, bakåt, bakåt. Men bakåt är det jag vill. Ja. God morgon. Jag är i tvättstugan. Och jag ska hitta någonting jag kan ha på mig idag. För jag hatar det som jag har på mig nu. Eller jag känner mig liksom inte bekväm med det typ. Jag har dock typ inget annat rent. Så det var jättebra. Men klockan är typ 20:08 något. Och vi ska åka till skolan om, jag vet inte, snart. Jag har precis slutat. Och vi hade idrottslektioner så jag kanske är lite typ bra eller något. Men jag ska hem och då ska jag utvecklingssamt. Aj! Jag ska hem i alla fall och sen ska jag utvecklingssamtal på Meetlänk. Och sen filma en video. Utvecklingssamtalet är klart. Jag har spelat in min video. Jag har ätit. Och kollat på YouTube. Jag ska bara duscha nu. Klockan är 18:51. Och sen tänkte jag plugga lite, redigera. Eller typ börja redigera en video. Den ska upp imorgon, tror jag. Nej, jag kan ladda upp den imorgon. Och just imorgon på morgonen kommer mitt jeanpaket också. Så jag är så himla taggad på det. Jag ska spela in en halv också. Men jag vet inte om jag ska göra det imorgon. Eller om jag ska göra det på fredag. Fast på fredag kanske jag ska köpa en dator. Jag är i skolan. Jag har inte filmat någonting idag. Men vi ska idrott. Vi har bytt om. Och vi ska, alltså jag vet inte ens vad jag ska säga, men vi ska bara idrott. Här är min outfit, jag älskar de här träningskläderna, så därför vill jag visa dem. Ja, vi har gymmat och jag håller på att knäppa mina byxor. Klockan är 16:30. Och de andra är ett annat. De byter om någon annanstans, så man får bara vara i den här inne och vi har typ fått en varning och så. Men vi ska köpa något att dricka typ. Och bara snacka. Sen ska jag hem. Plugga och städa. För det är typ städa mig idag. Fin vinkel.
Jag har pluggat och ätit McDonald's. Det var gott. Nu ska jag duscha. Sen ska jag sova. Nu gick vi in på toan så jag kan inte duscha. Och jag skulle börja redigera min Chiquelle-hal. Men sen såg jag att typ första klippen var liksom, alltså det var en stor fläck på kameran typ. För det var något som var på linsen. Och jag störde mig på det så mycket så jag kommer inte ladda upp den. Eller jag kommer spela in den på nytt imorgon. Och så får jag helt enkelt ladda upp den på lördag. Så jag har liksom... Det blev en vecka som jag lever mellan videorna. Men jag har inte hunnit ladda upp videos. Men jag ska försöka ladda upp mer nu istället. God morgon. Jag vet inte om det här börjar på en vlogg eller om det är en vlogg. Men jag ska vlogga idag i alla fall. Jag ska till skolan. Och efter skolan så ska jag köpa en dator. Så vill jag se om jag är taggad på. Alltså, ja, jag är bara så taggad på den. Och pappa ska även kolla på moppe. Vi ska köpa moppe, fast vi ska inte göra det idag, så vi ska bara liksom kolla. Jag har bara på mig det här med blå jeansen ifrån Pretty Little Thing. Och den här topp, eller tröjan, är också ifrån Pretty Little Thing. Och den här väskan är ifrån Shein. Jag ska i alla fall till skolan nu, och sen får jag se. Alltså, jag är bara så taggad. Men efter skolan, innan vi går och kör på datorn, det ska jag spela in en video och börja redigera den. Vi har slutat. Klockan är... och syr det här bak. Här sitter hon. Och jag ska köpa min dator. Jag är så packad. Nu kommer pappa. Och så ska vi kolla på moppe. Moppar också. Jag har precis varit och köpt min dator. Och jag är så packad. Och vi har köpt, var tvungen att köpa en liten grej till. Typ, så jag ska kunna stoppa in minneskottet i den. För att alltså, jag menar, Apple gör alltid... Alltså typ ett uttag som man får köpa 1000 tillbehör typ till. Så det köpte jag till. Och jag vill bara säga att jag har liksom köpt den här för mina egna pengar. För annars kommer folk skriva bara, åh vad bortskämd du är som bara får en dator. Men jag har sparat ihop och tjänat ihop de här pengarna. Helt själv. Så jag vill bara säga det, för annars kommer jag få massa kommentarer om det. Men pappa är inne i en, någon konstig, någon fiskbutik typ. Fast jag ska köpa räkor tror jag till... mamma och han, jag hatar det, men jag ska äta nachos. Just det, vi var och tittade på moppe innan också. För vi skulle typ kolla, så vi skulle inte köpa någon, utan vi skulle bara kolla typ vad det är för storlek på hjulen. Och alltså lite typ vad det är jag vill ha. Eller jag ska ju skriva upp på min födelsedag. Och det är om typ en och en halv månad. Så det är snart. Åh, jag är så himla taggad. Jag har öppnat min dator och så här. Ja, mamma lyssnar på någon musik. Men här är min gamla. Och här är liksom min nya. Så det är ganska stor skillnad. Men vi ska i alla fall äta nu. Men jag måste visa hur mina nachos ser ut. Alltså de kommer bli så himla nice. Så här ser de ut. Man ser inte riktigt, men jag tror de kommer bli ett goda. Eller jag hoppas det. Skit nu med datorn. Alltså den är verkligen så mycket bättre än den vi hade innan. God morgon. Klockan är... Vänta, klockan är 12 och jag kom precis ner här och blivit kompis i Attefallet. Och de har varit här inne och ätit, men de har inte plockat undan efter sig. Nej, alltså jag måste ringa ändå. De kan inte bara lämna yoghurten och allt framme här. Det kommer ju bli gammalt. Men åh. Hallå? Hallå? Vad är du? Jag är så himla nöjd med min dator också. Alltså bara kolla. Vad fin. Eller alltså nej, den är bara så mycket bättre än min förra. Och min förra var så gammal. Jag hade haft den typ, jag tror jag hade den sedan 2017. Och det är 4 år. Men kolla. Jag vet inte hur den är fin än. Den har till och med touch i det. Alltså nej. Jag älskar den så mycket. Och jag har redigerat en video i morse som ligger uppe, eller en läxt upp i typ en timme. Ja, hej Hugo. Hallå Hugo, oh, du är så söt. Vi håller på och grilla korv här. Och det är faktiskt ganska kallt ute. Eller blås lite så det blir ganska kallt. Och pappa köpte påskmust av någon konstig anledning. Vi får promenad med Hugo och jag vill så jättemycket. Alltså blåst. Fy, det var ju vart nu. Det var trött. Vi ska i alla fall gå längre än det. Och sen gå ut längre än det morse. Men jag har inget att göra. Och sen ikväll kommer jag att lämna just nu. Så ska jag inte. Alltså, ja. De kommer sen i alla fall. Vi typ fem kanske.
inte jag som min tjuv. Nej, för då skulle det stått en timer. Det står jag var inte syna. In 22. Maja, du måste ju syna. Oj. Nej, Siri. Jag är inte så jävla elak. Ja, vi ska då, vi håller på att göra pizza då. Och vi ska köra en tävling som blir snyggast. Visa min barn, visa min barn. Maja, vänta. Det är hjärtan om ingen strid. Här är Majas. Hon har gjort hjärta. Och här är Siri som har gjort det. Ja, det är Matildas. Ja, den är min och den är... Nej, den är Matildas och den är min. Men jag råkar ta lite mycket köttfest. Men jag blir inte. Så Matilda, jag vet inte. Du ser skitäcklig ut i kameran. Titta, det ser ut som... Det måste vara en bra vinkel. Här är min pizza och bara rösta på den för den var finast. Men jag vill inte ha. Här är Mollys pizza. Pizza. Majas. Hjärtan. Pizza. Det är så fjärla. Här är Siri. Det står till mig Siri. Nej, så Iri. Och här. Ja, ni får då helt enkelt rösta på min pizza. 4. Du träffar den. Det är några timmar senare. Klockan är typ 9:05 och jag är jättevalt. Så jag och kollar på YouTube. Jag ska sova här. Och imorgon är det måndag. Och då ska jag filma en ny vlogg. Alltså typ det är Sans vlogg. Jag har inte i alla fall avsett denna vlogg. Så vi ses i min nästa video. Typ på onsdag tror jag. Torsdag kanske.